Nummer ett. Fyll på, fyll på! Bra, Filip!
Sätter vi den? Bra Felix. Bra Karlsson! Hela skiten! Så ja! Bra! Snyggt mål! 1-0 tror jag. Lennart pass till Filip Marklund till Viktor som satte den i mål. Snyggt. Missade. Akta offsiden! Bra! Håll dig och snabbare Tyresö! Gå in där!
lite. Det är mycket långt.